Det första vi vill göra när vi ska börja och jobba med en ny sajt är naturligtvis att skapa oss en ny Dreamweaver-sajt. Vi klickar på Create New Dreamweaver-sajt. Vi får välja ett namn för våran sajt. Låt oss kalla den First Try. Vad ska adressen till min sida vara? Jag hade tänkt att göra den här sidan helt lokalt, så det kommer inte att ha någon publikadress den här sidan. Jag klickar på Next och nästa fråga är om jag vill använda mig av någon serverteknik som till exempel PHP eller något liknande. Det vill jag inte göra, så jag markerar No. Hur vill jag då arbeta med mina filer är nästa fråga. Det förvalda alternativet här att editera filerna lokalt på min maskin och därefter ladda upp dem till en server, det blir alldeles lysande. Var vill jag då spara undan mina filer? Jag under My Documents har katalogen First Try skapats åt mig. Det blir bra. Hur ska jag ta kontakt med min server som innehåller filerna? I normalfallet så kanske man har en server någonstans som har stöd för någon överföringsteknik. Vi kan se i listan vilka modeller som stöds. Vi kan använda Visual Source Safe, RDS-kopplingar, WebDAV, någon vanlig nätverksshare eller FTP. Det går även att använda SFTP, det vill säga Secure FTP för det här. Jag har ju tänkt att göra filerna lokalt på min dator, därför väljer jag tekniken NAN. Trycker på Next. Här får jag upp en sammanfattning av min sajt. Sajten heter som ni ser First Try. Den har sin rotkatalog under My Documents och allting ser bra ut så vi klickar på Done. Jag har nu skapat mig en ny sajt. Vi ser att min sajt har dykt upp här borta. Till min sajt vill jag just lägga till en HTML-fil så jag klickar på Create New HTML. Här är min första sida. Det jag vill göra nu är att jag börjar med att spara den här sidan. File, Save. Som ni ser så kommer den att sparas i katalogen First Try. Vi kallar den här sidan för Index. Save. Under Files så ser vi att den här filen index.html har lagts till min sajt. Allting jag gör nu gör jag på min sajt. Observera skillnaden mellan en HTML-fil och en sajt. En sajt innehåller många HTML-filer. Det första jag vill göra på den här sidan är att sätta lite page properties. Under properties-panelen klickar jag på page properties. Det som ska gälla för den här sidan nu till att börja med är att typsnittet på sidan ska vara Verdana. Det ska vara 12 pixlar hög. Textfärgen vill jag ha till mörkgrå. Och bakgrundsfärgen ska vara ganska ljus, nästan lite vit-gulaktigt sådär. Jag kan välja marginaler. Låt oss säga att jag vill ha 50 pixlars marginal från vänstersidan och 50 pixlars marginal ifrån högersidan. Högermarginalen ska dessutom också vara 50 pixlar bred. Länkar kan jag sätta. Länkar på min sida ska använda samma typsnitt. Det låter som en bra idé. De ska använda samma storlek. 12 pixlar. En länk ska ha färgen blå. När jag rullar över länken ska den bli röd. Länkar jag redan har varit på vill jag ha till lite purpurfärgade. Och länkar som jag är på för tillfället vill jag ska vara gröna. Det här är inte på något som helst sätt snyggt eller sådär. Det här är bara ett exempel på hur man kan göra det. Jag kan även definiera hur de här ska understräckas. Vill jag ha ett streck under eller inte? Jag föredrar att alltid ha länkarna understrukna så vi kör så. Headings.
Vad vill jag ha för typsnitt på mina rubriker? Låt oss säga att jag gillar Times New Roman som huvudtypsnittsrubrik. Den ska vara i storlek 18. Typsnitten 2 ska vara av storlek 14 och typsnittet på tredje sizen vill jag är 12. Jag klickar på Title. Titeln för den här sidan ska vara First Try. Vilken dokumenttyp jag vill använda på sidan kan jag även här ställa. De olika alternativen är HTML4 Transitional och Strict, XHTML Transitional och Strict, XHTML 1.1 eller XHTML Mobile. Jag tycker att XHTML 1.0 Transtrict blir bra på den här. Vilken teckenkodning vill jag använda mig av? Det finns många olika teckenkodningar att välja på. Standardalternativet till Dreamweaver är UTF-8, men man bör kontakta sin webmaster därför att vilken teckenkodning som används på webbservern spelar roll för vilken teckenkodning jag kan använda mig av i Dreamweaver. Jag är nöjd sådär och trycker på OK. Jag befinner mig i designläget som sagt. Om vi nu tittar på kodläget så ser vi att i kodläget så har massvis med saker genererats här. Det som har blivit genererat är stiltaggar. Vi ska naturligtvis inte ha stiltaggarna i vårt dokument, men det tar vi senare. Låt oss trycka på designläge och skriva in lite text. Jag börjar med att skriva en rubrik. This is my first try. Efter detta kan jag skriva lite vanlig text. Doesn't matter what I write here. Det enda jag ville visa här var att typsnittsstorleken på rubriken och typsnittet på rubriken blev det jag satte den skulle vara och typsnittsstorlek och typ på texten blev den jag satte att den skulle vara. Om vi tittar på texten här så ser vi i Properties att vi använder oss av Verdana storlek 12 och klickar vi på rubriken ser vi att heading 1 är av typen Times New Roman storlek 18. Låt oss spara den här sidan. Nu vill jag kanske lägga in någonting mer på min sida. En bild hade varit trevligt. För att infoga en bild så kan vi klicka på Insert. Image. Under katalogen Images har jag nu lagt ett par bilder. Jag väljer en logotyp här och trycker på OK. Första frågan är alternative text, det vill säga om någon för musen över den här, vad ska visas upp då? Jag skriver in Dreamweaver logo och trycker på OK. Så. Jag har nu infogat en bild på min sida som börjar bli riktigt, riktigt tjusig tycker jag.